Lektion 1. Tidig intervention i trädgårdsskötsel. Jag har funderat på vår trädgård på sistone. Det hjälper verkligen att upptäcka skadedjur tidigt innan de orsakar skada. Absolut. Tidig upptäckt kan bespara oss så mycket problem senare. Vilka tecken brukar du leta efter när du kontrollerar växterna? Jag letar efter några ovanliga fläckar på bladen eller tecken på vissnande. Det är ett smart tillvägagångssätt. Jag brukar leta efter insekter som gömmer sig under bladen. Ja. De där små krypen kan orsaka kaos om vi inte lägger märke till dem. Har du hittat några effektiva metoder för skadedjursbekämpning? Jag föredrar att använda naturmedel, som neemolja. Det är säkert för växterna. Det låter effektivt. Jag har hört att vitlöksspray också kan avskräcka skadedjur. Det kan det. Dessutom är det enkelt att göra hemma. Jag gillar idén att hålla vår trädgård kemikaliefri. Jag med. Det är bättre för miljön och vår hälsa. Hur är det med sällskapsplantering? Jag har läst att det kan hjälpa till med skadedjursbekämpning. Ja. Vissa växter kan avvisa skadedjur naturligt när de planteras tillsammans. Det är fascinerande. Jag borde undersöka vilka växter som fungerar bra tillsammans. Låt oss prova några metoder den här säsongen och se vad som fungerar bäst. Här gäller det att hålla vår trädgård frisk och frodig. Lektion 2. Konsten att rensa ut. Jag känner mig helt nöjd. Först rensade jag ut alla utgångna och onödiga saker. Det är en fantastisk början. Det är otroligt hur mycket utrymme det skapar. Det är det verkligen. Jag blev förvånad över hur många utgångna produkter jag hittade. Det händer alla. Vi glömmer ofta vad vi har sparat undan. Precis. Nu ser hyllorna mycket renare och mer organiserade ut. Du borde känna dig stolt. Att rensa upp kan vara en svår uppgift. Tack. Hur går det med dig? Hur går det med din utrensning? Jag gör framsteg. Jag sorterade mina kläder och donerade flera saker. Det är toppen. Det känns skönt att göra sig av med saker vi inte använder. Ja. Och det är plats åt nya saker som vi verkligen älskar. Har du hittat något överraskande i din garderob? Det gjorde jag. Jag hittade en klänning jag hade glömt bort. Den passar fortfarande perfekt. Det var en trevlig överraskning. Det är som att shoppa i sin egen garderob. Precis. Jag känner att jag har en ny outfit utan att spendera några pengar. Här gäller det att rensa ut och upptäcka gömda skatter. Lektion 3. Den hemska löparen. Jag hörde talas om loppet förra helgen. Vilken katastrof det var. Ja, verkligen. Jag kan inte fatta att någon snubblade över sina egna skosnören. Det där är ett klassiskt misstag. Det måste ha varit en riktig syn. Tänk dig publikens reaktion. De måste ha skrattat högt. Absolut. Det är inte varje dag man ser någon med ansiktet plant på banan. Det känns som en scen ur en komedifilm, eller hur?
Ja, och jag undrar vad som för sig gick i löparens huvud. Kanske jag borde ha dubbelknutit mina skor. Eller kanske jag ska vinna det här loppet efter en snabb tupplur. Det skulle förklara den långsamma starten. En tupplur före ett lopp. Fantastiskt. Vilken strategi. Men hur är det med de andra förarna? De måste ha varit förbryllade. Är det här en del av uppvärmningen? Just det. Jag kan föreställa mig dem ducka för den fallne löparen som om det vore en lek. Ett spel där man undviker hindren kanske. Precis. Det är en ny sport i sig. Jag undrar om någon försökte hjälpa den fallna löparen. Jag misstänker att de flesta bara fortsatte springa. Den starkaste överlever. Så skoningslös. Men det är svårt att hjälpa till när man flyr för livet. Sant. Och tänk om löparen bara reste sig upp och fortsatte. Det skulle vara den ultimata comebacken. Jag snubblade, men jag är fortfarande här. Det är en anda jag beundrar. Ge aldrig upp, inte ens på marken. Det handlar om uthållighet, även om man ser löjlig ut. Precis. Alla stora idrottare har sina pinsamma stunder, eller hur? Absolut. Det leder till fantastiska berättelser senare. Och den här kommer att berättas om i många år framöver, det är jag säker på. Ja. Minns du löparen som snubblade och blev en legend? Det finns en lärdom i varje snubbla, säger man. Ja, verkligen. Kanske borde vi alla resa lite oftare. Så länge det inte är på banan, så är jag helt för det. Håller med. Låt oss lämna tripandet till proffsen. Klokt val. Var är mitt kaffe nu? Jag behöver bränsle till min nästa löprunda. Bränsle är viktigt, särskilt om du planerar att spurta till kaféet. Nåväl, jag måste öva på mina löpfärdigheter bara för säkerhets skull. Man vet aldrig när man kan behöva undvika ett hinder. Eller snubblar över din egen entusiasm. Lektion 4. Glädjen i att undervisa. Det är ganska roligt hur många frågor eleverna kan ställa på en enda timme. Det är verkligen som ett frågesport. De lyckas alltid överraska oss. Jag undrar ibland om de har en hemlig lista med frågor förberedd. Det skulle förklara slumpmässigheten i vissa frågor. Till exempel, varför frågar de om smörgåsarnas historia? Ja, den ökända smörgåsfrågan. Den verkar vara en favorit bland studenter. Kanske tror de att det kommer att förbättra deras kulinariska färdigheter. Eller kanske de tror att det är avgörande för att klara provet. Det skulle verkligen vara en intressant tentafråga. Förklara smörgåsens betydelse i det moderna samhället. Jag kan redan föreställa mig de kreativa svaren. Vissa kanske menar att det är en symbol för frihet. Andra skulle kunna säga att det representerar enhet och att det för samman olika ingredienser. Precis. Varje elev har ett unikt perspektiv, ungefär som sina smörgåsar.
Och det är det som gör undervisningen så givande. Jag måste säga att jag gillar humorn i deras svar. Humor är ett bra sätt att engagera elever och göra lärandet roligt. Ja, skratt är verkligen den bästa läraren. Jag håller med, och det bidrar till att skapa en bekväm lärmiljö. Det är fascinerande hur mycket vi kan lära oss av dem också. Absolut. Undervisning är trots allt en tvåvägsgata. Och varje gata är full av oväntade vändningar. Precis som våra samtal. På tal om det, vilken är den mest minnesvärda frågan du har fått? Det där är svårt. En gång frågade en elev om jag kunde lära dem att prata med djur. Nu är det en fråga värd att fundera över. Kanske en dag kommer de att uppfinna en universell översättare för det ändamålet. Jag ser fram emot den dagen. Fram till dess fortsätter vi våra äventyr inom undervisningen. Lektion 5. Volontär-äventyr. Jag var nyligen volontär på ett universitet. Det var en riktig upplevelse. Det låter spännande. Hur var organisationen? Det kallades Frontier College. Lärarna utförde samma jobb som lokala lärare. Hur fungerade det, exakt? Kände du dig effektiv i din roll? Det gjorde jag. Det var givande att se eleverna förbättra sina färdigheter. Det måste ha varit givande. Vilka åldersgrupper arbetade du med? Jag arbetade främst med vuxna elever. De var ivriga att lära sig. Det är underbart. Vilka ämnen undervisade du dem i? Jag undervisade i engelska och grundläggande datorkunskaper. Det var en riktig utmaning. Jag kan föreställa mig. Stötte du på några svårigheter när du undervisade? Absolut. Vissa elever tvekade först att säga ifrån. Hur uppmuntrade du dem att delta mer? Jag använde spel och gruppdiskussioner. Det lättade upp stämningen. Det är en bra strategi. Skapade du några speciella band med dina elever? Ja, det gjorde jag. De delade sina berättelser, och det skapade ett band. Det värmer verkligen. Vad var din favoritdel av upplevelsen? Att se deras självförtroende växa var höjdpunkten för mig. Jag kan förstå det. Det är inspirerande att bevittna personlig utveckling. Ja, verkligen. Jag lärde mig lika mycket av dem som de av mig. Det är ju det fina med undervisning, eller hur? Absolut. Det är en tvåvägsgata fylld med lärande och skratt. Lektion 6. Styrketräningsupptåg. Tränar du också någon form av styrketräning? Ja, jag gör lite styrketräning efter mina konditionspass. Det låter ganska intensivt. Hur hamnade du i det? Jag ville bygga upp min uthållighet och, naturligtvis, imponera på mina vänner. Imponerande. Lyfter du tunga vikter? Jag föredrar lättare vikter med fler repetitioner.
Det gör det intressantare. Intressant val. Jag brukar välja de tyngre sakerna. Så du tycker om utmaningen att lyfta en liten bil, eller hur? Tja, kanske inte en bil, men jag tycker om att tänja på mina gränser. Jag kan bara föreställa mig det. Se bara till att du inte förvandlas till en superhjälte över en natt. Om jag gjorde det skulle jag definitivt ha en kappa på gymmet. En kappa skulle vara ett riktigt modeuttryck, det måste jag erkänna. Kanske jag skulle kunna starta en ny trend. Superhjältar lyfter också. Det skulle definitivt väcka uppmärksamhet. Jag kan se rubrikerna nu. Tyngdlyftare blir lokal legend. Och jag skulle vara ditt största fan och heja på dig från sidlinjen. Jag uppskattar ditt stöd. Du skulle kunna vara min personliga hejarklacksledare. Då skulle jag behöva öva på mina hejarop. Lyft högt, låt det flyga. Det där var ett medryckande hejarop. Jag kanske lyfter tyngre för att imponera på dig. Det är meningen. Kom bara ihåg att stretcha efteråt. Stretching. Är inte det för den räddhågsne? Inte alls. Det håller musklerna glada och redo för action. Jag ska följa ditt råd. En glad muskel är en stark muskel. Lektion 7. Förstå magsvaghet. Har du någonsin undrat varför vissa människor har den där märkliga utbuktningen i magen? Ja, jag har sett det. Det verkar ganska vanligt. Vad orsakar det? Det kan bero på svaghet i muskellagren i buken. Det låter spännande. Hur uppstår denna svaghet? Ibland händer det efter graviditet eller betydande viktminskning. Ja, jag förstår. Så musklerna kan inte hålla allt på plats. Precis. Detta gör att tarmarna kan tryckas framåt in i springan. Det låter obehagligt. Finns det övningar som kan hjälpa mot detta? Ja, det finns det. Stärkande övningar kan stödja bukväggen. Intressant. Vilka typer av övningar skulle du rekommendera? Övningar som plankor och benlyft är ganska fördelaktiga. Jag har hört talas om plankor. De verkar utmanande. Hur länge ska man hålla dem? Att sikta på 30 sekunder till en minut är en bra början. Det är hanterbart. Hur är det med benlyft? Är de enkla? De kan vara tuffa i början, men de riktar sig verkligen mot nedre delen av magen. Jag måste prova dem. Några tips för nybörjare. Börja långsamt och fokusera på formen för att undvika skador. Det låter klokt. Bör man rådfråga en läkare innan man börjar? Ja, särskilt om det finns några redan existerande tillstånd. Jag uppskattar dina råd. Det är bra att veta att det finns sätt att förbättra styrkan. Absolut. Med konsekvens kan man se fantastiska resultat. Jag är exalterad över att börja min träningsresa. Tack för uppmuntran.
Varsågod. Låt oss motivera varandra längs vägen. Lektion 8. Reseberättelser. Min flygresa gick smidigt och mina väskor kom snabbt. Det var en lättnad. Lyckades du hitta din transport lätt? Ja, jag hittade en skjuttle precis utanför terminalen. Utmärkt. De där skyttlarna kan vara ganska knepiga ibland. Ja, verkligen. Jag väntade en gång i en timme på en skyttelbuss som aldrig kom. Åh nej. Det låter frustrerande. Vad gjorde du? Det slutade med att jag tog en taxi, vilket kostade en förmögenhet. Det är väl bekvämlighetens pris, antar jag. Sant. Jag lärde mig min läxa. Kontrollera alltid transfertiderna. Ett klokt beslut. Njöt du av flygresan annars? Ja, underhållningen ombord var förvånansvärt bra. Vad såg du? En romantisk komedi, kanske? Nej, jag såg en dokumentär om ostproduktion. Ost. Det där är ett intressant val. Jag trodde det skulle vara lite knasigt, men det var rätt fascinerande. Jag kan se hur ostproduktion kan vara fascinerande. De visade hur ost åldras och utvecklar smaker. Det låter härligt. Jag kanske borde se det själv. Jag rekommenderar det starkt. Jag blev dock hungrig. En dokumentär som väcker din aptit. Det är imponerande. Precis. Jag längtade efter en ostbricka i slutet av flygresan. Det är en lyx jag kan uppskatta. Kanske borde vi fira din ankomst med en ostbricka senare. Det låter som en fantastisk idé. Ost och gott sällskap passar perfekt ihop. Jag håller med. Låt oss göra det till en tradition varje gång du besöker oss. Lektion 9. Den sena ankomsten. Hej. Jag fick just ditt meddelande. Kommer du verkligen att bli sen ikväll? Ja, jag är rädd för det. Jag sitter fast i trafiken. Är det okej? Självklart. Trafiken kan vara ganska oförutsägbar. Jag uppskattar din förståelse. Jag ska försöka skynda mig. Ingen anledning att stressa. Säkerheten först, trots allt. Tack. Jag ska köra försiktigt, även om jag är ivrig att se filmen. Vilken film är du mest exalterad över? Jag ser verkligen fram emot den nya komedin. Jag har hört att den är jättekul. Jag har hört bra saker om den också. Har du någon favoritskådespelare i den? Ja. Huvudrollsinnehavaren får mig alltid att skratta. Hans timing är oklanderlig. Jag håller med. Jag tycker att han kunde göra till och med en inköpslista rolig. Det är en talang som inte alla har. Sant. Jag undrar hur han förbereder sig för sina roller. Kanske studerar han humorns konst i timmar i sträck. Eller kanske observerar han bara vardagliga situationer.
Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Livet är fullt av roliga stunder. Absolut. Jag hittar ofta humor i mina dagliga rutiner. Jag med. Som när jag av misstag har på mig strumpor som inte passar ihop. Det är ett klassiskt misstag. Jag har gjort det fler gånger än jag kan räkna. Det är dock en utmärkt konversationsstartare. Ja, visst. Vad tycker du om mina snygga val? Precis. Och sedan kan du skylla på att du är modemedveten. Det ska jag komma ihåg. Jag kommer att omfamna mina omaka strumpor med stolthet. Och jag gör det i sällskap. Tillsammans startar vi en ny trend. Trenden med modemässigt förvirrad. Det låter som en succé. Jag kan knappt vänta på att du ska komma, även om det är sent. Lektion 10. Att hålla sig säker och informerad. Att vara informerad och proaktiv kan hjälpa oss att skydda oss själva. Precis. Det är avgörande att vara medveten om vår omgivning. Jag läste nyligen en artikel om personliga säkerhetstips. Vilka var några av tipsen som nämndes? Ett tips var att alltid lita på sin magkänsla. Det är ett bra råd. Vår magkänsla är ofta väldigt pålitlig. Ja, och ett annat tips var att ha nödkontakter nära till hands. Det låter ju rimligt. Att ha någon att ringa kan vara lugnande. Just det. Och det är klokt att känna till de lokala nödnumren. Jag håller med. Det kan spara värdefull tid i en krona i sekunden. Dessutom är det viktigt att vara medveten om utrymningsvägar på offentliga platser. Det är en utmärkt poäng. Att veta hur man snabbt tar sig ut kan vara livräddande. Har du någonsin övat på några självförsvarstekniker? Jag har gått några kurser. De var förvånansvärt stärkande. Jag kan tänka mig det. Jag borde gå med dig på en kurs. Det skulle vara kul. Dessutom skadar det aldrig att lära sig nya färdigheter. Jag håller med. Och vi kan hålla varandra motiverade. Precis. Lagarbete gör allt enklare och roligare. På tal om lagarbete, tycker du att vi borde starta en säkerhetsklubb? Det låter som en fantastisk idé. Vi kan bjuda in vänner att vara med. Vi skulle kunna organisera regelbundna möten för att diskutera säkerhetstips. Och kanske till och med bjuda in gästföreläsare. Det skulle förbättra lärupplevelsen. Ja. Tillsammans kan vi skapa en tryggare miljö för alla. Jag älskar det. Låt oss göra den här klubben till verklighet. Lektion 11. Musikaliska ambitioner. Det är fantastiskt. Jag har alltid velat lära mig spela ett instrument. Verkligen. Vilket instrument är du intresserad av? Jag har en svaghet för gitarr. Den verkar så mångsidig. Gitarren är ett fantastiskt val. Vad lockar dig till den?
Jag älskar hur den kan användas i nästan alla musikgenrer. Absolut. Dessutom är den perfekt för allsång. Precis. Jag kan redan föreställa mig själv runt en lägereld, där jag spelar musik. Det låter härligt. Har du någonsin provat att spela? Jag försökte en gång, men mina fingrar gjorde alldeles för ont. Den klassiska nybörjarkampen. Det blir lättare, jag lovar. Jag hoppas det. Hur lång tid tog det för dig att lära dig? Det tog mig några månader att känna mig bekväm. Det är uppmuntrande. Tog du lektioner eller lärde du dig själv? Jag tog lektioner först, men sedan utforskade jag på egen hand. Det låter som en bra balans. Några tips för en nybörjare. Börja med enkla ackord och öva regelbundet. Det kan jag. Hur är det med sånger? Välj låtar du älskar. Det gör övningen mycket roligare. Det är ett bra råd. Jag börjar med något enkelt, som en klassiker. Twinkle, twinkle, little star är alltid ett bra val. Perfekt. Jag kan imponera på mina vänner med det. Absolut. De kommer att bli förvånade över din talang. Jag kan knappt vänta på att börja. Vilken är din favoritlåt att spela? Jag älskar att spela Wonderwall. Det får alltid alla att sjunga med. Det är en fantastisk låt. Den måste jag lära mig härnäst. Du kommer inte ångra dig. Musik för människor samman. Jag är exalterad över den här resan. Tack för din uppmuntran. Varsågod. Låt oss ha en jamsession när du är redo. Jag ser fram emot det. Musik är verkligen ett fantastiskt äventyr. Lektion 12. Nybörjarvänliga rekommendationer. Jag har precis anmält mig till ett träningspass. Jag är jättetaggad. Det är toppen. Vilken klass valde du? Jag valde en yogaklass. Jag hörde att den är nybörjarvänlig. Utmärkt val. Yoga är underbart för flexibilitet och avslappning. Jag hoppas att jag inte ramlar omkull under påserna. Att ramla är en del av det roliga. Du kommer att skratta bort det. Det är sant. Jag skulle behöva lite skratt i mitt liv. Hör av dig om du behöver några tips på kurser för nybörjare. Det skulle jag uppskatta. Vad mer föreslår du? Kanske en dansklass. Det är ett roligt sätt att hålla sig aktiv. Dans låter roligt. Jag är dock inte den bästa dansaren. Inga problem. Alla är nybörjare någon gång. Det är skönt att höra. Vilken stil skulle du rekommendera? Zumba är fantastiskt. Det kombinerar dans och fitness på ett livfullt sätt. Jag har hört talas om zumba. Det låter som en fest. Precis. Du kommer inte ens märka att du tränar.
Jag gillar hur det låter. Hur är det med styrketräning? Börja med lätta vikter. Fokusera på formen snarare än att lyfta tungt. Det låter rimligt. Jag vill undvika skador. Smart tänkande. Säkerhet är nyckeln i all träningsrutin. Har du några favoritövningar för nybörjare? Kroppsviktsövningar som knäböj och armhävningar är en bra början. Jag klarar av dem. Jag ska prova dem. Fantastiskt. Konsekvens är det som betyder mest. Jag ska ha det i åtanke. Tack för din uppmuntran. Varsågod. Jag kan inte vänta med att höra om dina framsteg. Jag kommer att hålla er uppdaterade, särskilt om jag ramlar omkull under yogan. Lektion 13. Att äta hälsosamt. Jag ser att du har massor av frukt och grönsaker här. Ja, jag tror att de är viktiga för en hälsosam kost. Absolut. Har du några tips för någon som vill börja äta hälsosammare? Absolut. För det första, ha alltid frukt synligt i ditt kök. Det är en jättebra idé. Det gör det mer frestande. Precis. Utom synhåll betyder ofta utom sinne. Hur är det med grönsaker? De kan vara mindre tilltalande för vissa. Jag föreslår att hitta kreativa sätt att tillaga dem. Typ. Jag skulle behöva lite inspiration. Prova att rosta dem med olivolja och kryddor. Det förhöjer smaken. Det låter gott. Det skulle jag gärna vilja prova. Du kommer inte att ångra dig. Bör man fokusera på specifika frukter eller grönsaker? Sikta på variation. Olika färger ger olika näringsämnen. Så, ju mer färgglad min tallrik, desto bättre. Precis. Det är som att äta en regnbåge. Jag älskar den bilden. Hur är det med snacks? Välj frukt eller nötter istället för chips eller godis. Det är ett smart val. Har du ett favorit hälsosamt mellanmål? Jag njuter av äppelskivor med mandelsmör. Det är både gott och mättande. Det låter härligt. Jag ska lägga till det på min lista. Du kommer att bli positivt överraskad över hur tillfredsställande det är. Jag måste erkänna att jag kämpar med att äta tillräckligt med grönsaker. Du är inte ensam. Många står inför den utmaningen. Några tips för att göra dem roligare. Prova att tillsätta dem i smoothies eller soppor. Det döljer smaken samtidigt som näringsämnena bevaras. Det där var en smart lösning. Jag ska definitivt testa det. Kom ihåg att små förändringar kan leda till stora resultat. Jag uppskattar din vägledning. Jag känner mig motiverad att påbörja den här resan. Lektion 14. Planera den perfekta resan. Det är bättre att boka våra researrangemang tidigt. Håller med. Låt oss planera den här resan väl för att undvika kaos i sista minuten.
Vad är det första vi bör organisera? Jag tycker vi borde boka boende direkt. Det är ett smart drag. Har du någon specifik plats i åtanke? Jag tänkte på det där charmiga lilla hotellet vid stranden. Det låter härligt. Jag kan redan föreställa mig havsutsikten. Ja. Och ljudet av vågor kommer att vara så avkopplande. Borde vi också överväga transporter? Absolut. Vi måste bestämma oss för om vi ska köra bil eller flyga. Att köra bil skulle ge oss mer flexibilitet, men att flyga är snabbare. Sant. Det beror helt på hur mycket tid vi har. Om vi flyger bör vi boka våra biljetter snart. Ja, flygpriserna kan stiga snabbt när datumet närmar sig. Hur är det med aktiviteter? Borde vi göra en lista? Det är en jättebra idé. Jag vill besöka det lokala museet och stranden. Jag skulle gärna vilja prova lite vattensporter medan vi är där. Räkna med mig. Jag har alltid velat prova på paddleboarding. Det låter kul. Vi borde också kolla upp om det finns några lokala evenemang. Ja. Festivaler kan ge vår resa en unik touch. Jag kollar upp schemat för evenemangen medan du sköter boendet. Perfekt. Samarbete gör allting mer effektivt. Hur är det med måltiderna? Borde vi undersöka några restauranger? Absolut. Jag vill prova det lokala köket. Jag är redan exalterad över all den goda maten. Jag med. Låt oss göra en lista med rätter du måste prova. Då är det avgjort. En välplanerad resa kommer garanterat att bli oförglömlig.